besatthet från fotografens sida, och hans jakt på den perfekta bilden har åtminstone vid ett tillfälle nästan kostat honom livet. En något mindre riskabel hobby förenar medlemmarna i Bjäre Moppers, klubben som många köar för att få vara med i och därigenom bejaka sin passion för den vehikel som för 50 år sedan fortfarande bara var en cykel med hjälpmotor men ändå inte fick framföras utan körkort. Och även utan så mycket bensin i blodet kanske en musikalisk nostalgitripp kan locka. Jag är nog unik i föreningen för att jag är den enda som har min barndomsmoped kvar. Så jag fick, när jag fyllde 15, då fick jag min far. Och då fick jag den knappt en vecka innan. Och då satte han in den på logan och den fick jag bara titta på. Sen fyllde man 15 och då körde man ju direkt på morgonen. Här ute på landet pyllde man moped för att det var långt till allting. Bara kör biograf först så var det mycket roligare. Och det var en lycka att få en moped. Och det var en Pyk MS-50 och den var jag stolt över. För det var en sån jag önskat mig. Och det var helt perfekt. Så att så är det läget idag. Ja, då. Och sen har jag min hund med på mopeden och det är hennes lycka det också. Och jag tycker det är fint med en kompis på där framme. Och det är Tejsan. Det har hänt någonting inom svensk motorliv. Cykeln med hjälpmotor har genom regeringsbeslut blivit körkorts- och skattefri från 1 juli. Det är glädjande att myndigheterna har tagit det här steget så att gemene man kan njuta motorns välsignelse. Cylindervolymen är 43 kubik och kraftutvecklingen 0,8 hästkrafter som är den lagstadgade styrkan och som räcker till för den tillåtna maximifarten 30 km i timmen. Inklusive tank väger denna motor 6,9 kilo. Frikopplingen sker enkelt och smärtfritt med spak. Man väntar att det nya motoråket ska bli en riktig folksport. Ja, god vän. Jag skulle vilja hälsa välkomna till Perstorpsracet. Och banan, där är alltså 10 stycken frågor. Och där är 4 bemannade kontroller. Så starten kan börja. Thank you.
104,5 över Landskrona, Helsingborg och nordvästra Skåne. För att höra den bästa musiken från 60-talet. Beatles nu från 1963, I want to hold your hand. Oh yeah, tell you something. Det var några stycken som fick för sig att de skulle starta en mopedklubb här i Förslöv. Jag fick nöjs om detta och ja, sen är det på den vägen att jag fick ta hand om det då, så att vi idag har 300 medlemmar i den här klubben. Och det finns ju många som samlar på mycket. Det samlas på gamla motorcyklar, gamla bilar och varför inte gamla mopeder som varenda människa hade på 50- och 60-talet. I alla fall minst två i varje hushåll fanns det ju. Och vi har väl tagit lite som vår uppgift att rädda de här gamla klenoderna. Ja, jag ska ta fram en gammal puck här som är mycket väl bevarad. Jag minns de här från slutet på 50-talet, början på 60-talet. Min kompis hade en sådan. Och därför har jag en viss förkärlek för dem. Men just denna, den är ju helt orörd. Bara inoljad med 556. Om man tittar på lacken så är den ju en skönhet. Många av våra vänner säger ju ofta, liksom, kan det vara någonting att vara ute och flacka runt på en moppe i ur och skur? Men vi brukar säga det att de skulle prova själv. För det är väldigt lätt att bli biten av det. Mopedmotorn är ju en väldigt enkel konstruktion. Det är alltså då en tvåtaktare, en fläktkyl sådan. Sen har du en liten förgasare här där man blandar bränsle och luft som kommer in där. Och när det kommer in i cylindern så har du tändstiftet som gör att det tänder till. Och sen det väl har kommit igång och snurrar så går den i princip i evigheter. Så länge du har soppa i tanken. Det är ju väldigt lätt att fylla sin fritid med det här med mopeder, för vi kör ju utflykter och vi kör ju rally både som vi själva ordnar och som andra ordnar. Sen har vi då våra mekarkvällar där vi mekar med mopederna och där man ibland upptäcker då att vi behöver lite reservdelar. Och då finns det marknader som man kan köra runt på och leta efter saker. Och där finns mycket att rota i. Som många pojkar i början på 70-talet så tyckte jag att det var väldigt roligt just med motorer och mopeder. Och det fanns ett stort intresse bland unga grabbar på den tiden ju för att köra moped, och man längtade till 15-årsdagen. Så i min klass där jag gick, där var vi 7-8 pojkar i den klassen. Och vi hade ju alla mopeder, så det var ju liksom ett gäng som var ute och for som ilskna getingar i byn då. Det har alltid varit lite bus kring det här med moped. Som man sa alltså att man, till exempel som man ser på skånska, man kör och sprätte. Då hade man trätofflor. Och så tog man och satte ner ena foten, vänster fot oftast. Och så lät man det på grus. Så låg man i ettans växel och sen körde man liksom mopeden. Den gick bara runt och sprätte runt i gruset. Och så blev det ju ringar.
många tåg kommer ikväll? Jag vet inte. Flera hållar. 10 stycken. Ja. Nej, det, men den toppen jag fick av dig, det var den rätta. Ja, just det. Får du slipa in pysen också på den? Ja. Också. Den är fin annars, denna. Ja, den är mycket bra skick. Men om du ser här så passar den till cylindern. Den där passar ju inte, den hör inte alls dit. Den hör inte dit, inte ens originalen. Ja, nej, det får jag ta som uppgift ikväll och byta. Sen ser den här mopeden också kunna gå. Vad ska du göra ikväll? Jag har en likadan motor som sitter på denna, så vi ska ta och kolla upp lite på elektriska. Den skulle sitta på chassit på... Och... Ja, den är mycket bra, den gnistan. Jag har aldrig kört moped innan det här kom in i bilden. Så jag har ju fått börja om från början. Det är som att lära sig att cykla ungefär. Men nu så går det rätt så bra faktiskt. Jag har inte kört en kul eller någonting. Jo, detta är drömmoppen. En Tomos Deluxe 1960. Tillverkad i Jugoslavien. På licens. De ska alltså likna Puck Florida. Och det gör de med. Här kan man då se att den är tillverkad i Kopor nere i Jugoslavien, såld i Stockholm av M&T Bjerke AB. Då kollar man att ramnummer och motornummer är detsamma. För det höjer statusen. Och jag letar med ljus och lykta efter en 62a som jag hade som grabb. Men det är inte lätt. Måste det vara framåt också? Yeah. Som fan. Vad gör du? Kände du inte det? Nej. Fick du ingen smäll? Nej. Nej, det fick jag. Ja, det är bra. Det är bra att gnista på den. För bara att sätta ihop den så ska den nog gå igång. Jo, vi skulle plocka av ett kedjeskydd här, va? Men eftersom vi aldrig har tagit av ett sånt så visste vi inte riktigt hur det hade satt fast. Va? Och vi har aldrig plockat sönder någon sån här. Så därför gjorde vi lite fel. Jo, det är så att den här gamla mopedens tanke börjat läcka lite. Antagligen någon spricka i den. Och sen var jag ute på en veteranmarknad och så hittade jag då en begagnad tank, men i mycket bättre skick. Så det är den jag ska montera nu här. Vi kan väl se lite grann här hur det ser ut. Om den passar in, det ska den göra. Den ser väldigt bra ut, tror jag. Jävla nyckel, fick passa. Jag ska försöka spackla igen det här musboet som jag har på insidan av skärmen här. Det har varit lika mycket rost på utsidan, men där har jag faktiskt lyckats, ja, utan att skryta ganska så bra för det. Och så, det är mycket slipande och det är mycket spacklande och slipa igen. Håll för gasen på. Och får jag inte det fungerat söndag så får vi köra Florida istället. Ja.
men det är synd om hon ska stå hemma. Är det ingen motor nere i där? Nej. Kan man fixa det? Jag tycker ändå meckandet är roligast. Man kan få igång en sån här gammal. Det tycker jag är skoj. Det roligaste är att plocka isär dem. Det jobbigaste är att plocka ihop dem. Jag tycker att de ska se ut som den här gör. Sen den var ny. Så såg den ut som den var sleten, va? Men det är ju naturligt. Det är ju en annan också. Det är ju överkomligt att köpa en moped för 1500 som man kan ha så mycket glädje av. Och sen kanske leta delar på marknader och annonser för att färdigställa den. Lägga ner en vinters arbete på att riva den helt, lackera och renovera en motor. Och sen har man en moppe som håller livet ut och man är rädd om den. Men tar man då, så att säga, nollställer det här, så alltså tiden om man renoverar en moped, så är det precis som man trycker på klockan, alltså man nollställer i den, va? Och sen så sätter man ju igång och räknar tid på nytt efter renoveringen. Och då har man lite grann, tycker jag, tagit bort identiteten på fordonet också. Man kan ju sen renovera upp och göra det helt fint, men då är det mer utställning och då är man rädd för att använda den. Den ska både användas och se lite sliten ut, så ser det bättre ut, tycker jag. Men sen tycker jag ju naturligtvis att det roligaste är att färdas. Det har jag nog alltid tyckt. Mekningen är för mig nog bara ett nödvändigt ont för att kunna färdas. Idag ska vi köra en runda på 6 mil. Det blir mycket kraftiga uppförsbackar och även nedförsbackar. Ibland när vi är ute och åker så har vi alltså inga speciella mål, utan vi åker lite hur som helst och så fikar vi där vi tycker att det passar. Men idag vet vi precis vad vi ska här och vi ska åka till en riktigt, riktig moppefantast som har samlat i många år mopeder. Och det är alltså en riktig höjda grej för oss idag. Den här är alltså min mormors gamla resväska som jag har ärvt av henne. Och i den här finns det lite mackor, regnkläder och lite av varje, kaffe och lite vad man behöver. Och den här struten är eminent. Och att ögonen rinner inte. Det är speciellt känsligt när man har glasögon. Och därför tar man på och sätter den så. Man är ju inte vacker. Och ljudet hörs ju inte så bra heller kanske. Men den är mycket, mycket bra. Förutom när man får in insekter, för de kan vara jävliga att bli av med. Live this life of luxury.
fram idag. Ja, jag har sagt det till Göran att om han någon gång ska avyttra den mopeden så ska jag ha första king. För det är det grannaste jag har sett vad det gäller mopeden. Du får nog ta ett stort lön till banken. Ja, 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 ja. Men han släpper ju aldrig. Jag förstår. Så titta här, den här är väl helt underbar. Du får väl skaffa dig en sån och renovera nästa gång då. Ja, en sån vill jag ha. Alltså, bara kolla tanken alltså. Åh, en sån här vill jag ha. Ja, men då får vi skaffa en sån då. Ja, jag också. Har du en sparkar, Kalle? Det hade jag när jag var pojk, 1972. Jag tycker den är så himla fin. Var det samma färg och alltihop? Ja, precis. Allting. Man hade alltid en bula här. I skärmen, man, efter ett tag fick man alltid den. Var det som cylindern slog i? Alltid, ja, man körde in något potthål någonstans och så slog det i och så blev det alltid en bula. Jo, det är en sån här jag vill ha. Det är det? Yep. Vad är det för en årsmodell? 62. Ja. Jättefin. Har det passat mig? Ja, det är så jättefint med det. Så är det en sån kick jag vill ha också. Och den lilla växelspaken. Jaha. Med den här fjädring i gafflarna? Jag sitter där nere. Ja. Är de där? Ja. Konstig fjärd. Tryckt ut på stegen. Ja, ja. På den tiden när jag inte hade blivit polis så förekom det ändå trots allt att man hade någon slags form av mänsklig klåfingrighet och att man ville förbättra lite grann det där som gjorde att mopeden bara gick i 30 km/h. Och det kan jag säga att det var bara alla gjorde det, alltså mer eller mindre bland pojkarna på den tiden. Detta är alltså, jag har suttit på en gammal puck någon gång på 60-70-tal. Och man kan säga på en sån motor här, alla grabbar ville ju ha bättre fart. De gick ju 30 när man köpte denna. Och det första man gjorde är alltså man ändrade detta hålet här. Det ska vara 6,5 ska jag gissa på. Och nu är det 15 mm istället som det ser ut där. Man har öppnat upp. Kan hålla med jämförelse här. Jag har en originalcylinder som har suttit där innan. Så ska det se ut. Alltså, den här pluggen ska ju sitta kvar i insuget. Men det har många killar fixat till som man kan plocka ur den. Och det går ganska lätt om man har god teknik. Och då fick man, genom att göra detta så fick man då en jättestark motor. Men man fick inte upp farten så mycket. Men då fick man ju göra en liten justering till. Och det gjorde man här. Utväxlingen här, man bytte ofta ut det här kedjedrevet. Och det är mycket lätt, det gjorde ju alla också. Man tar av den skruven, tar av det drevet och så sätter dit ett nytt drev istället. Så får man då en hastighetsökning på denna mopeden från 30 till dubbelt, 60. Alltså en sån här motor kan man ju, den där är en hästkraft i den här. Och man gör ju lätt den till 5 hästkrafter, så den är 5 gånger så stark. Så man fick, det blir helt annan glädje att köra i. Så, visst har man förståelse för killarna och sen blir det ju snabbare att ta sig mellan olika platser också. De bästa civilingenjörerna idag, det är också de som trimmar det mest. För det är faktiskt den här typen av mänsklig kreativitet. Det föder oftast många gånger skickliga mekaniker. Grabbarna tyckte att min moped, den var ju sprillans ny, gjorde säkert 31 eller 32 kilometer. Och det gick inte fort nog. Så jag fick låna en cylinder av en kompis. Hade aldrig meckat med moped. Kör hem i hönshuset. River av originalcylindern på med en trimmad och uppluggad. Och startar, kommer upp på gården. Där står min lilla syster som är 6 år. Och säger, har du trimmat nu eller? Tyst med dig unge, sa jag det. Men det hörde min mor detta. Så det var bara att köra runt pumpen och ner och byta cylinder igen. Så jag kom aldrig någon vart. Det var den enda gången jag försökte. Vi snackade mycket om grabbar vi skulle trimma. Men vi vågte ju inte. För att det var ju... Hade man blivit tagen när man var 15 år så hade man fått prick i körkort och då hade man inte fått ta körkort från man är 20.
Så det blev ju aldrig, men man skulle ju prova ändå ju, till sist någon gång. Och det var ju smyg, för man fick ju inte lov för sina föräldrar. För vad mycket köra sånt fick man inte göra ju. Men vi provade ändå ju. Och körde lite i smyg och körde sakta hemma, men det gick inte längden. Så det blev vanlig moped sist ändå. Sen så när vi har kört mycket så blev det lite tävlingar med moped med manöverprov. Och det var att man skulle köra zigzag och man skulle köra sakta som möjligt vissa meter. Och man skulle flytta bullar från höger till vänster. Och jag vann ju första tävlingen. Och sen gick den vidare till klippan. Och då tyckte vi var långt att köra till klippan så vi lastade på en traktor och vagn. Och vi körde dit och vi hade kul och så vann jag där också ju. Och det var ju en lycka ju. Så gick jag till riksfinalen sen uppe i Jönköping. Och där körde man tre heat. Jag ledde efter två, så blev jag så nervös att sen blev jag bara trea. Men det var en lycka bara det, att komma med. Och att det gick så bra på tävlingarna, det beror mycket på att jag tränade mycket hemma. Bakom logan. Där jag gjorde upp en hinderbana som exakt samma som den vi hade. Jag har kvar mina priser sen jag tävlade, både diplom och pokaler. Och jag fick en pokal för varje tävling. Men den sista tävlingen i riksfinalen, det var den här hederspriset Pyk. Det var för att jag körde Pyk och blev trea. Och då fick jag denna, och den är jag glad för. Det är väl lite nostalgi också i det här, va? Att det är ju det första man körde. Och då är det på något vis att man vill tillbaka till sina rötter. Och mopeden är nostalgi för mig och det är väldigt mysigt faktiskt att köra sakta. När man färdas, det är ju faktiskt det bästa tycker jag, för då ser man mycket mer. Jag tycker att det här är så roligt och så givande, för man har så fin gemenskap i det här gänget. Så jag har bestämt mig för att jag ska köra moppe. Så länge jag kan få benet över ramen så ska jag köra. Satthet från fotografens sida, och hans jakt på den perfekta bilden har åtminstone vid ett tillfälle nästan kostat honom livet. En något mindre riskabel hobby förenar medlemmarna i Bjäre Moppers, klubben som många köar för att få vara med i och därigenom bejaka sin passion för den vehikel som för 50 år sedan fortfarande bara var en cykel med hjälpmotor men ändå inte fick framföras utan körkort. Och även utan så mycket bensin i blodet kanske en musikalisk nostalgitripp kan locka. Jag är nog unik i föreningen för att jag är den enda som har min barndomsmoped kvar, så jag fick när jag fyllde 15. Den fick jag min far. Och då fick jag den knappt en vecka innan. Och då satte han in den på logan och den fick jag bara titta på. Sen fyllde man 15 och då körde man ju direkt på morgonen. Här ute på landet tydde man moped för att det var långt till allting. Bara köra biograf först så var det mycket roligare. Och det var en lycka att få moped då. Och det var en Pyk MS-50 och den var jag stolt över. För det var en sån jag önskat mig. Och det var helt perfekt. Så att så är det läget idag. Ja. Då.
Och sen har jag min hund med på mopeden och det är hennes lycka det också. Och jag tycker det är fint med en kompis på där framme och det är Tessan. Någonting inom svensk motorliv. Cykeln med hjälpmotor har genom regeringsbeslut blivit körkorts- och skattefri från 1 juli. Det är glädjande att myndigheterna tagit det här steget så att gemene man kan njuta motorns välsignelse. Cylindervolymen är 43 kubik och kraftutvecklingen 0,8 hästkrafter som är den lagstadgade styrkan och som räcker till för den tillåtna maximifarten 30 km i timmen. Inklusive tank väger denna motor 6,9 kilo. Frikopplingen sker enkelt och smärtfritt med spak. Man väntar att det nya motorlåget ska bli en riktig folksport. Ja, god vänner. Jag skulle vilja hälsa välkomna till Perstorpsracet. Och banan... Där är alltså 10 stycken frågor och där är 4 bemannade kontroller. Så starten kan börja. Över Landskrona, Helsingborg och nordvästra Skåne. För att höra den bästa musiken från 60-talet. Beatles nu från 1963. I want to hold your hand. Oh yeah, I'll tell you something. Det var några stycken som fick för sig att de skulle starta en mopedklubb här i Förslö. Jag fick nys om detta och ja, sen är det på den vägen att jag fick ta hand om det då så att vi idag 300 medlemmar i denna klubben. Och det finns ju många som samlar på mycket. Det samlas på gamla motorcyklar, gamla bilar och varför inte gamla mopeder som varenda människa hade på 50- och 60-talet. I alla fall... Minst 2 i varje hushåll fanns det ju. Och vi har väl tagit lite som vår uppgift att rädda de här gamla klenoderna. Ja, jag ska ta fram en gammal puck här. Som är mycket väl bevarad. Jag minns de här från slutet på 50-talet, början på 60-talet. Min kompis hade en sådan. Och därför har jag en viss förkärlek för dem. Men just denna, den är ju helt orörd. Bara inoljad med 556. Om man tittar på lacken så är den ju en skönhet. Många av våra vänner säger ju ofta liksom, kan det vara någonting att vara ute och flacka runt på en moppe i ur och skur. Men vi brukar säga det att de skulle prova själv. För det är väldigt lätt att bli biten av det.
mopedmotorn är ju en väldigt enkel konstruktion. Det är alltså då en tvåtaktare, en fläktkyld sådan. Sen har du en liten förgasare här där man blandar bränsle och luft som kommer in där. Och när det kommer in i cylindern så har du tändstiftet som gör att det tänder till. Och sen det väl har kommit igång och snurrar så går den i princip i evigheter. Så länge du har soppa i tanken. Det är ju väldigt lätt att fylla sin fritid med det här med mopeder. För vi kör ju utflykter och vi kör ju rally både som vi själva ordnar och som andra ordnar. Sen har vi då våra mekarkvällar där vi mekar med mopederna och där man ibland upptäcker då att vi behöver lite reservdelar. Och då finns det marknader som man kan köra runt på och leta efter saker. Och där finns mycket att rota i. Som många pojkar i början på 70-talet så tyckte jag att det var väldigt roligt just med motorer och mopeder. Och det fanns ett stort intresse bland unga grabbar på den tiden ju för att köra moped och man längtade till 15-årsdagen. Så i min klass där jag gick, där var vi 7-8 pojkar i den klassen. Och vi hade ju alla mopeder, så det var ju liksom ett gäng som var ute och for som ilskna getingar i byn då. Det har alltid varit lite bus kring det här med moped. Som man sa att man, till exempel som man säger på skånska, man körde och sprätte. Då hade man trätofflor. Och så tog man och satte ner ena foten, vänster fot oftast. Och så lät man det på grus. Så låg man i ettans växel och sen körde man liksom mopeden. Den gick bara runt och sprätte runt i gruset. Och så blev det ju ringar. Fick dig, det var den rätta. Ja, just det. Och du slipa in pysen också på den? Ja. Ta den sadeln också. Den är fin annars, denna. Ja, den är mycket bra skick. Men om du ser här så passar den till cylindern. Den där passar ju inte, den hör inte alls dit. Den hör inte dit, det är inte ens originalen. Ja, nej, det får jag ta som uppgift ikväll och byta. Sen ska den här mopeden också kunna gå. Vad ska du göra ikväll? Jag har en likadan motor som sitter på denna så vi ska ta och kolla upp lite på elektriska. Den skulle sitta på chassit på aktspole. Och... ja, den är mycket bra den gnistan.
Jag har aldrig kört moped innan det här kom in i bilden. Så jag har ju fått börja om från början. Det är som att lära sig att cykla ungefär. Men nu så går det rätt så bra faktiskt. Jag har inte kört en kul eller någonting. Jo, detta är drömmoppen. En Tomos Deluxe 1960. Tillverkad i Jugoslavien. På licens. De ska alltså likna Puck Florida. Och det gör de med. Här kan man då se att den är tillverkad i Koper. Nere i Jugoslavien. Såld i Stockholm. Av M&T Bjerke AB. Då kollar man att ramnummer och motornummer är detsamma. För det höjer statusen. Och jag letar med ljus och lykta efter en 62 som jag hade som grabb. Men det är inte lätt. Måste du vara framåt också? Ja. Oj! Som fan. Vad gör du? Kände du inte det? Nej. Fick du ingen smäll? Nej. Nej, det fick jag. Ja, det är bra. Det är bra att gnista på den. För det är bara att sätta ihop den så ska den nog gå och gå. Jo, vi skulle plocka av ett kedjeskydd här, va? Men eftersom vi aldrig har tagit av ett sånt så visste vi inte riktigt hur det hade satt fast. Va? Och vi har aldrig plockat sönder någon sån här. Så därför gjorde vi lite fel. Jo, det är så att den här gamla mopedens tank har börjat läcka lite. Man tar ner någon spricka i den. Och sen var jag då ute på en veteranmarknad och så hittade jag då en begagnad tank, men i mycket bättre skick. Så det är den jag ska montera nu här. Vi kan väl se lite grann här hur det ser ut. Om den passar in, det ska den göra. Det ser väldigt bra ut, tror jag. Vad jävla nyckel du fick tassa. Jag ska försöka spackla igen det här mutsboet som jag har på insidan av skärmen här. Det har varit lika mycket rost på utsidan, men där har jag faktiskt lyckats. Ja. Utan att skryta ganska så bra för det. Och så, det är mycket slipande och det är mycket spacklande och slipa igen. Håll för gåsen. Och får inte det fungerat söndag så får vi köra Florida istället. Ja. Men det är ju synd om hon ska stå hemma. Är det ingen motor nere i där? Nej. Kunde man fixa det? Jag tycker ändå meckandet är roligast. Man kan få igång en sån här gammal. Det tycker jag är skoj. Det roligaste är att plocka isär dem. Ja, det jobbigaste att plocka ihop dem. Jag tycker att de ska se ut som den här gör. Sen den var ny. Så såg den ut som den är sleten, va? Men det är ju naturligt. Det är ju en annan också. Det är ju överkomligt att köpa en moped för 1500 som man kan ha så mycket glädje av. Och sen kanske leta delar på marknader och annonser för att färdigställa den. Lägga ner en vinters arbete på att riva den helt, lackera och renovera en motor. Och sen har man en moppe som håller livet ut och man är rädd om den. Men tar man då, så att säga, nollställer det här, så alltså tiden om man renoverar en moped så är det precis som man trycker på klockan, alltså man nollställer i den, va? Och sen så sätter man ju igång och räknar tid på nytt efter renoveringen. Och då har man lite grann, tycker jag, tagit bort identiteten på fordonet också. Man kan ju sen renovera upp och göra det helt fint, men då är det mer utställning och då är man rädd för att använda den. Den ska både användas och se lite sliten ut. Så ser lite bättre ut, tycker jag. Men sen tycker jag naturligtvis att det roligaste är att färdas. Har jag nog alltid tyckt. Mekningen är för mig nog bara ett nödvändigt ont för att kunna färdas.
Ja, idag ska vi köra en runda på 6 mil. Det blir mycket kraftiga uppförsbackar och även nedförsbackar. Ibland när vi är ute och åker så har vi alltså inga speciella mål, utan vi åker lite hur som helst och så fikar vi där vi tycker att det passar. Men idag vet vi precis vad vi ska här, och vi ska åka till en riktigt, riktig moppefantast som har samlat i många år mopeder. Och det är alltså en riktig höjdargrej för oss idag. Den här är alltså min mormors gamla resväska som jag har ärvt av henne. Och i den här finns det lite mackor, regnkläder och lite av varje, kaffe och lite vad man behöver. Och den här struten är eminent, och att ögonen rinner inte. Det är speciellt känsligt när man har glasögon. Och därför tar man på och sätter den så. Man är ju inte vacker. Och ljudet hörs ju inte så bra heller kanske, men den är mycket, mycket bra. Förutom när man får in insekter, för de kan vara jävliga bra med. Jag har sagt det till Göran att om han någon gång ska avyttra den mopeden så ska jag ha första king. Och det är det grannaste jag har sett vad det gäller mopeden. Du får nog ta ett stort lön till banken. Ja. Men han släpper ju aldrig. Nej, nej. Jag förstår. Ja, alltså titta här, den här är väl helt underbar. Du får väl skaffa dig en sån och renovera nästa gång då. Ja, en sån vill jag ha. Alltså, bara kolla tanken alltså. Åh, en sån här vill jag ha. Ja, men då får vi skaffa en sån då. Ja, jag också. Har du en sparkare, Kalle? Det hade jag när jag var pojk, 1972. Jag tycker den är så himla fin. Var det samma färg och alltihopa? Ja, precis. Allting. Man hade alltid en bula här. I skärmen, när man, efter ett tåg fick man alltid den. Var det som cylinder slog i? Alltid, ja, om man körde in något potthål någonstans så slog det i och så blev det alltid en bula. Mm. Det är ju en sån här jag vill ha. Det är det? Japp. Vad är det för en årsmodell? 62. Ja. Jättefin. Har det passat mig? Japp, så är det fint med det. Så är det en sån kick jag vill ha också. Och den lilla växelspaken. Jaha. Men du har fjädring i gafflarna? Jag sitter där nere. Ja. Det är de där. Ja. Konstig fjärd. Tryckt ut på styr. Ja. På
den tiden när jag inte hade blivit polis så förekom det ändå trots allt att man hade någon slags form av mänsklig klåfingrighet och att man ville förbättra lite grann det där som gjorde att mopeden bara gick i 30 km i timmen. Och det kan jag säga att det var bara alla gjorde det, alltså mer eller mindre bland pojkarna på den tiden. Detta är alltså, jag har suttit på en gammal puck någon gång 60-70-tal. Och man kan säga på en sån motor här, alla grabbar ville ju ha bättre fart. De gick ju 30 när man köpte denna. Och det första man gjorde det är alltså man ändrade detta hålet här. Det ska vara 6,5 ska jag gissa på. Och nu är det 15 mm istället som det sa ut där. Man har öppnat upp. Jag kan hålla med jämförelse här. Jag har en originalcylinder som har suttit där innan. Så ska det se ut. Alltså, den här pluggen ska ju sitta kvar i insuget. Men det har många killar fixat till som man kan plocka ur den. Och det går ganska lätt om man har god teknik. Och då fick man, genom att göra detta så fick man då en jättestark motor. Men man fick inte upp farten så mycket. Men då fick man ju göra en liten justering till. Och det gjorde man här. Utväxlingen här, man bytte ofta ut det här kedjedrevet. Och det är mycket lätt, det gjorde ju alla också. Man tar av den skruven, tar av det drevet och så sätter dit ett nytt drev istället. Så får man då en hastighetsökning på denna mopeden från 30 till dubbelt, 60. Alltså en sån här motor kan man ju, den där är en hästkraft i den här. Och man gör ju lätt den till 5 hästkrafter, så den är 5 gånger så stark. Så man fick, det blir helt annan glädje att köra i. Så, visst har man förståelse för killarna och sen blir det ju snabbare att ta sig mellan olika platser också. De bästa civilingenjörerna idag, det är också de som trimmade mest. För det är faktiskt den här typen av mänsklig kreativitet. Det föder oftast många gånger skickliga mekaniker. Grabbarna tyckte att min moped, den var ju sprillans nu, gjorde säkert 31 eller 32 kilometer. Och det gick inte fort nog. Så jag fick låna en cylinder av en kompis. Hade aldrig mäckat med moped. Kör hem i hönshuset. Rivar av originalcylindern, på med en trimmad och pluggad. Och startar, kommer upp på gården. Där står min lilla syster som då är 6 år. Och säger, har du trimmat nu eller? Tyst med dig unge, sa jag det. Men det hörde min mor detta. Så det var bara att köra runt pumpen och ner och byta cylinder igen. Så jag kom aldrig någon vart. Det var den enda gången jag försökte. Vi snackade mycket om grabbar vi skulle trimma, men vi vågte ju inte. För att det var ju... Hade man blivit tagen var 15 år så hade man fått en prick i körkort och då hade man inte fått ta körkort från man är 20. Så det blev ju aldrig, men man skulle prova ändå ju, till sist någon gång. Och det var ju smyg, för man fick ju inte lov för sina föräldrar. För vad mycket köra sånt, det fick man inte göra ju. Men vi provade ändå ju. Och körde lite i smyg och körde sakta hemma, men det gick inte längden. Så det blev vanlig moped sist ändå. Sen så när vi har kört mycket så blev det lite tävlingar med moped med manöverprov. Och det var att man skulle köra zigzag och man skulle köra sakta som möjligt vissa meter. Och man skulle flytta bullar från höger till vänster. Och jag vann ju första tävlingen. Och sen gick den vidare till Klippan. Och då tyckte vi var långt att köra till Klippan så vi lastade på en traktor och vagn. Och vi körde dit och vi hade kul och så vann jag där också ju. Och det var ju en lycka ju. Så gick jag till riksfinalen sen uppe i Jönköping. Och där körde man 3 hit. Jag ledde efter 2 så blev jag så nervös att så blev jag bara 3. Men det var en lycka bara det att komma med. Och att det gick så bra på tävlingarna, det beror mycket på att jag tränar mycket hemma. Bakom logan. Jag gjorde upp en hinderbana som exakt samma som den vi hade. Jag har kvar mina priser sen jag tävlar, både diplom och pokaler. Och jag fick en pokal för varje tävling. Men den sista tävlingen i riksfinalen, det var den här hederspriset Pyk. Det var för jag körde Pyk och blev 3. Och då fick jag denna. Den är jag glad för. Det är väl lite nostalgi också i det här, va? Att det är ju det första man körde. Och då är det på något vis att man vill tillbaka till sina rötter.
Och mopeden är nostalgi för mig. Och det är väldigt mysigt faktiskt att köra sakta när man färdas. Det är ju faktiskt det bästa tycker jag, för då ser man mycket mer. Jag tycker att det här är så roligt och så givande, för man har så fin gemenskap i det här gänget. Så jag har bestämt mig för att jag ska köra moppe så länge jag kan få benet över ramen, så ska jag köra.